Vill se om hon kan göra något med den. Det verkar som att Millennium ska gå. Något mer avvaktande Antieco-runda från Millennium nu än förra. Biki dock samma position som vi såg Marion var på förut, eller för den förra rundan. Rita såg väl en spelare under CV utan att skjuta. Ska se, här får Irene istället möjlighet att nästan döda henne, men hon borde tro att mycket HP där. Och Rita backar jättelångt bak för att se om någon står där uppe CV. Medan Millennium väljer att rusha rampen här. De kommer få en fri väg ner. Irene dock borde fått kontakt där under CV, visst var det så. Jag vill verkligen se Irene lyckas döda Bikey här. Är det möjligt eller? Nej, Bikey är ner. Eller? Och Irene, vad går hon nu med sin digel? Hon lyckas till slut ta Rita här. Jag byter bort självklart. Och kommer möta Mitsuna om hon väljer att hoppa ner rampen här. Men nu borde det finnas en Galil där under CV. Är det någon annan i laget som har plockat upp den eller? Nej, kanske gömt den. Och Irene igen när jag switchar bort. Nu blir jag galen på mig själv här. Två fina frags av Irene som inte fått se. Bomben tickar iväg, de kommer inte hinna deppa den. Nej, men leta efter vapen, tjejer, istället för att springa in mot en bomb som kommer sprängas. Det borde ju ligga ett par vapen i alla fall. Nej. Tyvärr så hittar de inget vapen utan... Nej, kanske inte Irene dog. Heller. Irene dog av bomben och Sass lyckades spara. Var det en Galil? Får vi se nu. Vet inte vad som hände, eller vad hon hade i handen där riktigt. Nej. Men det ser ut som att Millennium radar upp sig för att köra någon form av snabb yardsplit här med två spelare mot yard och tre spelare mot B1. Flashar upp dörren snart och vad har vi B1? Jo, bra positionering här från Patrick-spelarna. Första fraggen borde gå till Beyond, gör istället till Marion, om Ipsa svarar med två fina frags. Irene är understöd från CV här och hur ser det ut, Vivo? Sass kommer här från mainen faktiskt och kommer att ha synkroniserat där från Kathy och Sass som gick på spelarna samtidigt. Jag vet inte om det var med mening. Nej, jag skulle säga om vi såg tecken på dålig kommunikation och misstiming i förra mappen så var det där ett tecken på att nu fungerar det igen. För väldigt bra tajmat från Alternate i denna retake. Och, 3-1-3, eller 3-1 nu och totalställning då. 11-8. 11-8, precis. Räkna helt fel här. Millennium har ställt sig i lobbyn här. Biki har redan hunnit fram till mainen att Beyond har fått Beyond med sin scout. Scout, det var det jag kommenterade. Bra träffar dock spelaren vid gula. Tror det var HS, men icke. 4-4 och en spelare på gula vill jag tro. Något som Irene får vara med på nu när hon tittar ut. Där ja. Oj, skotten går nästan igenom. Måste få död på henne där, men det får hon inte. Beyond fortfarande med sin scout här utanför. Har släppt in ytterligare en spelare, tror jag, i mainen. Var har vi Sass? Sass har vi ramp. Tämligen långt bak när bomben är plantad. Ja, faktiskt. Jag vet inte riktigt vad hon gjorde där. Hon kommer att rita här åt höger. Nu tycker jag att det är dags för spelarna att börja prata om. Ska vi spara eller ska vi gå för det här? Tiden börjar ticka ifrån och det är fortfarande fyra spelare kvar i Millennium. Där kommer jag aldrig att gå. Vad hände där egentligen? Börjar deffa men slutar det helt plötsligt. Det finns inget annat som gäller där än att hoppa och dyka på deffen och hoppas på att dina lagkamrater kan skydda dig väl nog för att inte dö. Men som sagt, jag försökte komma lite till det att när det är där, vad kan det vara, 12, kanske 11 sekunder kvar och Sass fortfarande befinner sig i lobbyn, då tycker jag att de ska kolla, nu sparar vi för att, jag menar, den här rundan kommer bli en ekko då. Vi får 1-5 nästa runda om vi förlorar den här. Vi har fyra överlevande spelare fortfarande som kan spara vapen. Nu istället, alla dog och möjligtvis en dubbeleko här för Alternate, vilket kan släppa in Millennium något i matchen. 11-9 just nu. 11-9 och Millennium har booster upp på berg faktiskt. För att se om någon befinner sig på jorden här. Sen hoppar ner mot main-taket. Alternate har ställt upp sig i B1 här. Tre spelare, Sass, har faktiskt offat fram. Men hon går inte längre fram. Så Sass lyckas i alla fall spara förra rundan.
Viktigt. Ja, det verkar så. Och hon vill inte riktigt gå fram här. Hon vet inte hur många som står i lobbyn. Jag tror faktiskt hon skulle kunna lyckas ta ner. Ja, för Maren tittar inte, Maren som är närmast till vänster om henne här, tittar inte mot radion förrän nu. Ja. När hon ställer sig i en position i nästan lobbyingången. Ja, precis. Ska se om vi kan se henne. Nej, jag vet inte, men ja, som ni ser så är det ett par spelare som är rätt fokuserade på det här radiorummet. Och Millennium roterar tillbaka in i lobbyn nu, så nu är det fyra spelare in i lobbyn och de förbereder sig inför en rush in i B1, verkar det som. Där fick ni se lite tecken på Säs reflexer som var väldigt snabb med att dodga den där smoken. Det var ju en smoke, men det kunde hon inte veta. Paus vill Beyond ha även det. Bra tajmat här utav Säs som kommer i ryggen. Se om hon kan utnyttja det här överraskningsmomentet något mer. Ja, det borde bli ett HS där alltså. Konstigt att inte någon av de Millennium-spelarna dog. Mm. Rita ner på 23 HP. Irene ensam kvar. Ja, snack om konstigt till slut från överfall ner Kina. Och Ipsa kollar paus. Någonting är fel. Game was paused. 11-10. Och vad ser det ut att vara problemet? Jag vet inte. Det enda jag vet är att den här gången var det Alternate som ville ha pausen. Tidigare varit Millennium alltså. Mm. Och ja, lite internsnack här från fransyskorna som verkar prata med sin manager eller coach eller liknande som verkar ha någonting att reagera på, ser ganska upprörd ut. Kanske ghosting. Det verkar vara ett normalt inslag. Hmm. Ja. Men jag vet inte hur mycket det går att se. Ja, men jag ser en väldigt stor bakom spelarna här, en skärm liksom, som visar allting. Ja. Och det räcker väl med att tilta huvudet 180 grader runt så ser du vad som händer. Mm. Väldigt tråkigt om det skulle vara några sådana anklagelser dock just nu. Mm. För jag tänker också att de spelarna som sitter längst ut i hörnen borde ha något lättare att se ryggen. Ja. Jag tänker just nu, vi har också en bild bakom oss här och det räcker med att jag bara tittar lite åt höger för att se någonting upp där på StarCraft-skärmen. Och det är då det gäller att man har admin bakom bollagen som dessutom håller koll på det. Ibland har man ju admins men de märker inte att står där. Precis, och precis. Vill jag har till och med sett admin som står där och för att sen typ se någonting hända som inte är okej men inte reagera på det. Mm. Utan bara stå där med sin auktoritet. Nåväl, det ska vi inte gå in på nu. Utan vi ska istället se om vi kan få någon information om vad pausen gäller. Jag menar, det känns ju inte som att det, eftersom att det är Alternate som vill ha pausen, så skulle det betyda att om vi pratar ghosting så skulle det vara Millennium som skulle på något sätt ha ghostat. Och, eller, ja, nej, det vet då måste det ha varit Alternate så. Ja, men om Alternate vill ha pausen så är väl de som har reagerat på att Millennium fast det var väl Millennium som sa paus först. Aha, var det sen det? Kommer Ipsa. Ja, det var Beyond från Alternate som först kollade pausen. Trodde Beyond spelade för Millennium där en sekund. Det, det var problemet. Helt okej. Mm. Mm, vi såg även där alltså Joe Miller tillsammans med Get Right från Fnatic sitta i Dream Arena och kasta matchen ut till de spelarna som befinner sig där. Eller spelarna, förlåt, tittarna självklart. Och vi befinner oss här i studion på PlayDH. Jag Blomstar tillsammans med Vivo som vi lånat in här från rackak.se som även ni har en livestream här. Följt en del matcher va? Precis, det kan man se på rackak.se. Då streamar vi här turneringen i Counter-Strike här på Dreamhack. Och sen har vi även annat kul. Vi har tävlingar, vi har en massa grejer som man kan vara med på. Så det gör ni rätt i att kolla om ni vill. Ja, det ser ut som att några till har tagit sig till arenan. Men det här är också någonting för en tittare. Att sitta där till exempel och titta på den här matchen. Du känner att det här är ingenting som underlättar för dig som tittare. Det här är den tredje pausen vi har. Och jag menar, jag hade nog ledsnat redan efter den andra pausen och kanske lämnat arenan. Just för att sånt här ska väl inte kunna hända. Och absolut inte tre gånger i en final av den här digniteten. Alltså DreamHack Winter-final. CS-fimmelturneringen. Här på PlayDH. Nej. Och vi vet ju att det går att lösa sådana här problem alltså förebyggande så att det inte händer. Vad händer, hur lyckas till exempel GSL som är en stor StarCraft-liga i Korea som tv-sänder sina matcher som har jättestora publiksiffror på plats och online. Och som har alltså en show, det är inte som DreamHack, här kanske vi har lite show men där har de verkligen en produktion och där är det nästan aldrig några problem. Där sätter sig spelarna ner, kopplar in och har ett schema och
Det bara rullar. Vi får väl helt enkelt titta mer åt öster för att lära oss det där. Samtidigt som vi kommer att göra så, vi tar en paus här tills vi träder på vad problemet är. Häng med, vi är strax tillbaka för fortsättningen av finalen.